Vår Gud är åsen vädrej bor. Han är vår sköld och värja. God dag! God dag på dig, Katarina Jaglunka. Vi kommer att fängsla din man vid Gripsholmsslottet. Här. För han vill ha min tron. Det inte göra. Men du är fri. Du kan komma tyst till Polen. Nie mogę się zgodzić na taką darowaną mi wolność, ponieważ jako narodowa katolicka Polka Rzymowi i świętemu wierna, nie opuszczę męża aż do grobowej deski. Men du förstås det. Du kommer att sitta här länge för jag kommer att döda inte. Länge? No co zrobić? Wróżba to zła!